1. 2. Kör! De är iväg, det var markförlust för nummer 4, Speedbull Jog. Invändigt har vi Global Galloway, nummer 1, utmanas av nummer 2, Kalmadej. Galopperar nummer 4, Vamos. Då har vi lämnat Global Galloway ensam där framme, följs av 2, Kalmadej. Återfått stilen 4, Vamos. Gigantisk lucka till 3, Speedball Jog. Vi har dem nu ur svängen med Global Galloway främst. Kalmadej följer som andra. Vamos jagar upp som tredje. Fortfarande lucka till Speedball Jog. När vi nu kommer upp för passering 500 meter. Dit kommer vi och han har öppnat varvet, halvvarvet där på tiden. Då fick vi ingen tid på tavlan. Då får vi ta och fixa till det i teknikrummet. När vi nu går ut på slutrundan så har vi Global Galloway främst. Leder före Kalmadej. Vamos följer som tredje. Lucka till Speedball Jog. När vi nu har dem med dryga 850 meter till linjen. Global Galloway ut i andra spår. Vamos, Kalmadej följer som andra. Speedball Jog har kämpat upp och tagit in meter för meter. När vi nu går ut på den sista bortre långsidan, Global Galloway leder. Upp på utsidan, Vamos. Kalmadej finns i rygg på ledaren. Speedball Jog här där bakom. In i slutsvängen så har vi Global Galloway. Vamos ut. Utmanar på utsidan. Kalmadej stockt in the pocket. Vi är i mitten av slutsvängen. Global Galloway leder. På utsidan utmanar 4. Vamos. Vi har en tvåhästar strid här när upploppet börjar. Global Galloway. Vamos på utsidan. De kommer in mot rakan. Global Galloway. Vamos försöker få tag i Global Galloway. 100 meter till mål. Vi har invändigt Global Galloway. En längd bakom. Vamos gjort det bra efter inledande glopp. Men vi har in mot mål 1, Global Galloway för 4 och 2. Ja, vi börjar väl med att gratulera till derbysegern igår kväll uppe i Östersund med Frivol Gorm. Stort grattis, Öystein. Tack ska du ha. Vi ska prata lite mer om det efter lopp 2 då vi ska från banans sida uppvakt där. Men Global Galloway är tvåårigt varmblod. Vilket intryck från sidan sett. Hur var det att tävla med honom? Det är väldigt fin och bra teknik, styrka och har det mesta och väldigt förnuftig. Så det lovar bra. Ja, du satt nästan lite bakåtlutad. Det hade du kört fortare än kvalet i något annat jobb eller jobbar du varmbloden? Nej, hon har bara tränat ut på sandbanan på Volmstad och inte varit på banan sedan kvalen. Så hon... Och där har vi ja, skånsomme barn för hästarna så att de inte blir med i benen. Så hon är, det är verkligen ett bra talent. Tränar du något speciellt annorlunda varmblod, kallblod? Ja, det är ju klart det är en del annorledes. Men det är att få ja, dosera träningar riktigt utifrån det nivå det är på den typen av ting. Och inte minst ha toppträningsförhåll så att inte de... bli ömma i kroppen, de är ju ja, känsliga på sånt. Ägarna här har redan bestämt att hon ska starta på Sundsvall Open Trottälgen. Ja, det var planen vi så gick fint idag och kört lite startvångpröv förlöparen idag så hon var väldigt förnuftig på alla måter så jag tror hon ska vara med i det löp hvis allt ser grejt ur detta på något. Välkommen åter efter lopp 2 då så får vi prata lite om gårdagen. Tack.